Fiffi. Nu ska du heta Fiffi. Nu heter han Fiffi på riktigt. Vi ska också föra fram den kristna tron till barnen. Det är oerhört viktigt. Och med en kristen tro, det är ju att man tror på Jesus Kristus naturligtvis. Och står för det som är rätt och fel, att man har en etik som medmänsklighet, där alla vi människor är lika, där vi är lika. Ja, men välkommen, herr fader. Nu är det lilla Malaika död. Men du säger till er utföräldrar att ni är oerhört viktiga i detta och ni är utvalda. Alltså, mor och far har varit ut er att få bli gudfar och gudmor. Så ni ska ta ett stort ansvar med detta och kristen fostran och följa barnen på livsvägen. Det är meningen så. Men det är allvarligt. Alltså, det finns inte någon småtting här i vårt land eller i världen som ska behöva vara utsatt eller ha en dålig uppväxt. Och det är klart att gudföräldrarna är nummer ett där och följa barnen. Men varenda församlingsmedlem har ansvar för barn som är runt omkring oss i församlingarna. Vi ska be för dem. Vi ska be för Malaika och lilla Julia. Kära Gud, vår far, vår mor. Barnen är vår framtid, vår oro och vår glädje. Därför ber vi till dig för de här små flickorna.
Låt dem få växa upp i trygghet, frihet och gemenskap med andra. Och ge dem den inre styrka som bär också i livets svåra stunder. Och låt glädjen över vad du har gett oss i vårt dop prägla hela livet, så att vi alla växer till och mognar i vår tro. Och en gång får dela den himmelska glädjen hos dig. Nu ska vi tillsammans be Fader vår. Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn.